Kan jag berätta vad det är fråga om? Ja, det är så här att det sitter en person i ett kärnkraftverk. Ett stort kärnkraftverk. Och han sitter där själv på natten. Men han har superkoll på en liten blå lampa som blinkar runt där. Och då vet han så länge den blinkar så är det inga problem. Men sen efter ett tag när han börjar bli lite trött där, då börjar han undra liksom, hur kan jag vara säker på den här lampan? Och det är egentligen texten. På panelen ser jag lamporna som lyser. Processens steg står under min kontroll. Jag håller ögonen på datorns analyser. Här har ovissheten spelat ut sin roll. Kontrollen blinkar blå, en signal för det säkra. Kontrollen blinkar blå, då är allt som det ska. Om skärmen är normal, finns inga skäl att tveka. När kontrollen blinkar blå, då är allt som det ska. Men i nattens tysta timmar har jag undrat vad som händer där tekniken inte ser. Vad som döljer sig i trädens skugga. Och jag känner oron växa mer och mer. Men kontrollen blinkar blå, en signal för det säkra. Kontrollen blinkar blå, då är allt som det ska. Om skärmen är normal, finns inga skäl att tveka. När kontrollen blinkar blå, då är allt som det ska. Det finns frågor datorn inte kan besvara. Signaler som jag inte kan förstå. Det finns så mycket som vi inte kan förklara. Det finns krafter som vi aldrig kan rå på. Kontrollen blinkar blå, en signal för det säkra. Kontrollen blinkar blå, då är allt som det ska. Om skärmen är normal, finns inga skäl att tveka. När kontrollen blinkar blå, då är allt som det ska.